Många barn runt om i världen har det svårt. När du röstar på din favorit kan du göra skillnad för världens barn. Var med och gör barndomar möjliga. Rösta med Radiohjälpens nummer ikväll. Tack! Göteborg! Nu kör vi! Vad har ni för drömartister vi ser här på scen ikväll? Sindri Peters vore häftigt. Det bidrag som går till finalkvalet är Kaliffa! Det bidrag som har den första finalplatsen är Erik Segerstedt med Show Me What Love Is! Det bidrag som får kvällens andra finalplats är Klara Hammarström med On and On and On! Tack Göteborg! Kammare för fan! Kära publik, välkomna till Västerås. Staden som gett oss en av Sveriges största kvinnliga popstjärnor. Pandora! Nej, eller ja, Pandora också, men jag talar såklart om Loreen. Pandora och Loreen. Men i det här fallet Loreen. Vilken resa när hon kliver in i Eurovision och vinner hela tävlingen igen och blir historisk. Nu när vi kommer till Västerås vill vi såklart hylla henne och lämna över scenen till hennes magiska artisteri. Och hon skulle nu ha öppnat hela programmet, men tyvärr så dök hon inte upp. Hon ställde in för 2,5 timmar sedan. Så är det, men vi tror att vi har löst situationen. Vi ringde en veteran som ärligt talat klarar det mesta. Ni kommer inte märka någon skillnad. Så mycket njutning. Det här är fruktansvärt obekvämt. Och höjdrädd är jag också. Varför tackar jag ja till det här? Okej då. I don't wanna go. But baby we both know this is not our time. It's time to say goodbye until we meet again. 'Cause this is not the end. It will come a day when we will find our way. Violence playing and the angels crying. When the stars align, then I'll be there. No, I don't care about them all, 'cause all I want is to be loved. And all I care about is you. You're stuck on me like a tattoo. I don't care about the pain. Oh, jäkla naglar. Just to get closer to you. You're stuck on me like a tattoo. Va? Vad händer nu? Ja. Eva Rydberg! Herregud, Eva Rydberg! Otroligt! Hej! Herregud!
tack snälla för att du ställde upp. Alltså. Magiskt. Vad gör man inte för mer av Västerås? Jo, men alltså, du ska ju inte behöva riskera liksom liv och lem för att rädda oss. Det är inte rätt. Alltså, finns det ingen artist från Västerås som kan lösa det här? Jag sa ju det! Pandora! Välkomna till Melodifestivalen och den tredje deltävlingen live från Västerås. Man får ju redan bra feeling av Västerås. Staden som gett oss Loreen, Pandora och Västerås Vårdmuseum. Här vill man stanna. Och förra veckan var det ju brakfest i Göteborg. På efterfesten i lördag sprutade Klara Hammarström ner allt och alla. Och jag sprutade ner Erik Segerstedt, men det har vi tyvärr ingen bild på. Vi har 6 rykande färska bidrag att bjuda på ikväll. 2 av dem kommer ni att skicka rakt till finalen i Stockholm och 1 till finalkvalet i Jönköping. Vill ni ringa och rösta så ringer ni 099 208 följt utav bidragets startnummer. Eller så ringer ni 099 908 följt utav bidragets startnummer. Och då är ni också med och bidrar till Radiohjälpens insamling som stöttar världens barn. Eller så kan ni också använda den fina appen och rösta med hjärtat. Vi vet att det kan kännas lite high-tech för alla er över 50, men lova oss att åtminstone försöka. Men nu ska vi sätta fokus på kvällens huvudpersoner. För ikväll tävlar Gresula, Malou Prytz, Björn Holmgren, Dolly Style, Angelino och Annika Vicky Halder. Där har ni dem laddade och redo att ge allt ikväll. Men du, jag måste bara kolla av en sak innan vi kör igång.
Västerås, är ni redo? Nu kör vi! Först ut ikväll med en spektakulär entré, ett piano och en poprockare från Halland, Gresula. Han är inte bara rockartist, han är också ambassadör för Friends och har med sin musik försökt ge hopp till unga som inte alltid mått så bra. Än en gång ser vi styrkan i underhållning och musik. Plats för scen på första gången i Mello, Gresula. Min talkshow, kvällens första gäst. Välkommen in, Kristoffer Gresula! Alltså, det är Elton John-intro. Du hör det, eller? Det passar ju med de här kläderna. Ja! Har du alltid varit noga med liksom, att våga hålla din egna stil? Ja, det skulle jag säga. Ganska tidigt vågade jag ta ut svängarna och vara mig själv. Jag minns jag och mamma, vi drog och så fick jag köpa så här tjejjeans som hade så här jätteutsvängda. Det var ingen kille som vågade ha det. Du kommer från en mindre stad. Du växte upp i Falkenberg. Yes. Var det liksom inte kanske till och med lite tufft då, tänker jag, att ha den här egna stilen? Jo, det fanns nog vissa svårigheter med det. Men jag spelade också musik så att då kom man lite undan med det. Och du har så fina ögon. Men du vill helst ha brillorna på. Är det liksom en image? Kan jag få skymta dem nu? Nej. Nu? Ja. Ja, absolut. Nej, men du... Det ser du. Vad betyder din låt för dig? Den är i mångt och mycket väldigt självbiografisk. Den är också en fin påminnelse till mig själv att inte vänta på saker och skjuta fram drömmarna i framtiden utan att börja leva här och nu. Shirley, du var otrolig i Mamma Mia. Yes, I'm broken hearted. Blue since the day we parted. Did I ever let you go? Vad kan vi alla förvänta oss av vad du kommer göra på scenen? Ja, men det kommer vara mycket energi. Ja. Det är ett pampigt nummer. Väldigt mycket mig. Jag är jättestolt över det här numret. Det ska bli jättekul. Wow. Jag är så peppad. Men tack så länge, Kristoffer Gresula. Underbart att få prata lite med dig. Tack detsamma. En stor applåd. Tack så mycket. Melodi nummer 1. Text och musik Amanda Nordelius, John Russell. Och artisten själv, Gresula. There was a boy caught in a tree, sailing on Saturn's rings. Open your eyes, look at the stars, looking so lonely. It's lonely at the top, but it's beautiful from far away, from far away. You best believe me. Best believe me. You never know a good thing till it's gone. It's so easy. It's so easy. You could have been here dancing all alone. Some people stay, some people won't. So love them before they go. Open your eyes,
could have been here dancing all along. Tack till Gresula och låten Believe Me. Nu har det blivit dags för Malou Prytz, som faktiskt fått sitt namn av Malou von Sivers. Alltså det här vet inte riktigt jag. Vi har inte hunnit faktachecka allt ikväll, men det är mycket som tyder på det. Så är det. Malou, alltså Prytz, har vid 21 års ålder redan hunnit vara med i Mello 3 gånger. Och parallellt med musiken satsar Malou på skolan och pluggar till jurist. Jurist om dagarna och superstjärna om kvällarna. Är Malou Sveriges Hannah Montana, Tingsryds egna Kim Kardashian? Vi säger lycka till, Malou Prytz. Min talkshow. Gäst nummer 2 här ikväll, Malou Prytz. Du pluggar på juristlinjen. Du är en fantastisk artist och du är även typ proffs i innebandy. Okej, Malou, upp till bevis. Kör mig på till Gert. Skjut nu då. Då tar jag allt jag har då. Nej! Det var svettigt. Nu vill jag att du ger 3 mellotips till Kristoffer som är med för första gången. Det behövs alltså. Jag är fortfarande lite knäckt att jag fick I'm Still Standing och hon fick Simply the Best. Är det att jag är gammal då? Eller? Jocke, du måste öva på dina jinglar. De är missnöjda. Nej, de är faktiskt otroliga. Men jag vill gärna höra lite tips. Ja, det första tipset skulle jag säga är att njuta av hela mellobubblan. För det känner jag att det har jag varit dålig på själv. Och sen sjung inte om bananer, det är ett tips. Det gick inte så himla bra när jag gjorde det sist. Så vad ska man tänka på när det går åt skogen då? Hur kommer man vidare därifrån? Alltså, jag ska säga att det var väldigt svårt. Eller det var tufft för mig i alla fall. För jag kände att jag gick in i en ganska tuff period efter att det gick dåligt för mig. Jag kände att jag hamnade väl lite på botten. Både liksom på ett personligt plan och även min artistkarriär. Liksom. Och det är väl det jag skulle säga att låten handlar om. Ja, men hitta tillbaka till den här inre glöden och det här självförtroendet. Och inse att men det är jag själv är som guld. Vad stort av dig att berätta det. Tack så jättemycket, Malou. Tack, en applåd. Melodi nummer 2. Text och musik: Anders Wrethov, Jimmy Törnfält, Julie Agard. Och artisten själv, Malou Prytz. It's what I'm made of, but I was afraid of my inner brightness. I could be priceless. Good girls don't speak up, much to the beat of somebody else's drumming. I felt it, was trying to be somebody that wasn't me. You know, I had to leave the party to me myself, and now I know I got that afterglow. It's like I'm made of gold. Don't need no daylight. I'm midnight 'cause I'm 24 karat gold. I feel so art nouveau. High tea in Tokyo. Don't need no daylight. I'm midnight.
Tack Malou Prytz för 24 karat gold. Och vi har nu hunnit dubbelkolla och det visar sig att Malou inte var döpt efter Malou von Sivers. Låt oss tala om vad jag har gjort. Ut med allt och gör det fort. Jag kan inte leva med det mer. Nej, jag ska inte pudla och berätta om de hemskheter jag utsatte Schlagers för på förra veckans Mello-efterfest. Utan jag citerar refrängen ur Björn Holmgrens superhit Ut med allt. Björn är en sån där TikTokare och lägger nästan dagligen ut små klipp och musikaliska inlägg på appen. Så tips till alla barn där ute. Vill ni vara med i Mello? Var mycket på mobilen. Se så fort, skaffa ett TikTok-konto nu så du kan bli låtsaskändis som vi. Lycka till med Mello-debuten. Björn Holmgren! Nej, men nu använder du upp alla mina hjärtröster. Hallå, finns det någon som kan hjälpa till här? Min talkshow. Mina damer och herrar, kvällens tredje gäst. Ingen mindre än Björn Holmgren! Hej! Hörde du vad det här var för låt? Nej, det känner jag inte igen faktiskt. Va? Kör igen. Jocke, Kör spela en gång till. igen. Det är min låt. Ja. Det är din låt. Låt oss tala om vad jag har gjort. Ut med allt men gör det fort. Jag kan inte leva med det mer. Numera vet jag också hur en TikTok-stjärna ser ut på nära håll. Ja. Din låt som du tävlar med, den heter Rädda mig. Jag vill att du berättar om den. Ja, min låt handlar om min syster som fick en fästing som blev TBE. Hon blev medvetslös. Jag tror att det var en vecka som hon inte var vaken. Med respirator och liksom hela IVA-grejen. Och vi visste liksom inte hur det skulle gå om hon skulle överleva. Som tur var så överlevde hon. Men hon har fått bestående hjärnskador. Så att hela hennes liv är liksom helt upp och ner. Så att min låt är en hyllning till henne. Det är allting hon har gjort för mig vill jag göra för henne nu. Så att det är väl på något sätt att vi räddar varandra. Har hon fått höra låten? Ja, jag var väldigt rädd för att visa den för henne. För att jag visste inte alls hur hon skulle reagera. Men hon har hört den och hon gillar den. Kommer hon hit och kolla? Det gör hon. Och det är också första gången sedan hon blev sjuk som hon lämnar Stockholm. Så att det här är en skitstor grej. Tack snälla Björn. Tack. Melodi nummer 3. Text och musik David Lindgren Zacharias, Jens Hult och artisten själv Björn Holmgren. Du har räddat mig minst 100 gånger. Visat vägen när jag varit svag. Jag växte upp först när jag kände sorgen. Du var där, alltid där, kom tillbaks. Nu vill jag rädda dig. Jag ska vara dina ögon när du inte längre ser. Bära dig i famnen när du inte springer mer. Torka dina tårar, fånga när de faller ner. Jag ska vara ditt hjärta när du inte känner det. För du har räddat mig. Räddat mig. Du har räddat mig. Marken under mig får gärna rasa. Molnen kan bli mörka för ett tag. För jag vill bara att du ska få vakna. Att du är här, alltid här, stanna kvar. Jag vill rädda dig. Jag ska vara dina ögon när du inte längre ser. Bära dig i famnen när du inte springer mer. Torka dina tårar, fånga när de faller ner. Jag ska vara ditt hjärta när du inte känner det. För du har räddat mig. Utan att försöka, utan att förstå. Ja, du har räddat mig. Jag ska vara dina ögon när du inte längre ser. Bära dig i famnen. Jag ska vara dina ögon
Tack snälla. Tack till Björn Holmgren och låten Rädda mig. Och här står vi faktiskt backstage och det är ju inte lika glamoröst som man kanske tror. Nej, alltså folk förväntar sig lyx och flärd, men icke sa Nicke. Mello är hårt arbete och slit och man får liksom en loge som luktar svettig tubsocka och ser ut som hej kom och hjälp mig. Edvin, vad har du på din rider? Ja, rider för er där hemma är ju alltså det man har i sin loge för dryck och tilltugg och saker. Och även där är det ju snålt. Jag har valnötter importerade från Pakistan, Shirley Clamps badvatten och Det Vetus DJ Hunk. Något fint att titta på ska man inte underskatta. Vad har du? Ja, geléhallon och kolsyrat vatten. Kolsyrat. Fint ska det vara. Men nog om oss, för nu ska det handla om nästa artist. Dolly Style. Dolly Style är en av Mellos absolut största fenomen och har med sina hits Cherry Gum och Habibi fått hela Sverige att köpa lite mer färgglada kläder och peruker. Man ska inte glömma deras lite mindre hit Tjofaderittan Lej som gått varmt hemma hos mig. Så fokus nu alla Habibis, för nu säger vi Tjofaderittan Lej. Det är dags för Dolly Style. Åh, det här vill DJ Hunk se. Min talkshow, kvällens fjärde gäst / gäster. Välkomna in Dolly Style! Men nu ska jag göra en liten lek med er. Och det är Lasse Kronér som har lärt mig att jag läser en rad mitt i en låt för att kolla liksom så här, har vi koll på det eller har ni då? Spännande. Och sen kan man vinna ett jättebra pris som liksom passar årets låt. Okej, är ni med? I can help you sing this song. Jag kan! I can help you sing this song, but you had to come along. We do it Dolly Style, we do it hello hi. I am Molly. Hello Hi, den kände du igen, Björn, men du känner inte igen din egna låt innan. Nej, det gjorde jag inte. Och vad heter du då? Bjolly. Nu får ni fasen mig hålla i, det här är en kuggis. På 4 ben går den som jag gillar allra bäst. Som jag gillar allra bäst. Gillar allra bäst. Bra! För han är min lilla häst. Är min lilla häst. Grattis! Vad du är söt, min kära lilla ponny. För du är den jag gillar mest. Fantastiskt. En låt som ni förmodligen också kan är ju årets mellolåt. Jiha, vad handlar den om då? Det är en väldigt glad låt. Väldigt mycket pepp och så. Men om vi bara ska vara lite ärliga så är ju inte livet alltid tipptopp. Liksom. Alla har ju såna så toppar och dalar. Liksom. Men någonstans gäller det ju att ta sig upp på hästen igen, som man säger. Och livet går vidare. Tack så jättemycket för den här lilla stunden med er. Tack. Dolly Style! Melodi nummer 4. Text och musik Carolina Aronsson, David Lindgren Zacharias, Herman Gardarve, Melanie Webe, Mikaela Samuelsson och Patrik Sean. Plats på scen, Dolly Style.
Tack Dolly Style med Jiha! Live från solsäkra Västerås. Och titta vem jag sitter med här. En utav Västerås mest älskade profiler som på många sätt cementerar det som är Västerås anda och som hela stan är stolt över att kalla sin. Hej där Jonas från Aros pizzeria, älskade pizzerian. Tjena Västerås! Ja, det är härligt. Du, ställer ni extra mycket pizza nu när cirkusen är i stan? Ja, när den här cirkusen är i stan, då rullar det på kan jag säga. Ja, det är härligt. Och våra tävlande då, har vi något skvaller? Gräsfla som precis såg, han skriker ju vegetariana. Nej, tyvärr, där har du helt fel. Han är en klassisk capricciosa, slicead, vitlökssås på. Okej, wow! Grattis Jonas till Västeråsbornas kärlek. Och här har vi en riktig stamgäst, se. Angelino Gabriel Markenhorn tävlade i Melodifestivalen 2022 med låten The End. Men The End var bara början på hans melloresa och han är tillbaka nu. Han tävlar inte bara här i Sverige utan han tävlar också som låtskrivare i Polen och Estlands Melodifestivaler. Många vägar som kan leda till Basel. Välkommen tillbaka, Angelino! Vad är du här? Min talkshow. Och då vill jag presentera in kvällens femte gäst och det är ingen mindre än Angelino! Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100:e år. Från oss eller sen... Nej. Det har Wow! Tack! Så har jag hört att du fyller år också. Så jag har faktiskt löst en liten grej till dig. Lägg av. Är det skånskt? Det här är rätt så skånskt. Så då får man en chokladbolle i en god bulle. Jag vet att du är superbegåvad. Du sjunger jättebra och så spelar du ju gitarr och piano också tror jag. Just det. Ja. Vi vill höra Bohemian Rhapsody lite. Och Jocke kommer kompa med dig. Ja. Didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, carry on. År 2022 var ju du med senast. Just det. Årets låt heter Teardrops. Ja. Om du jämför känslan nu inför det här, finns det någon skillnad där liksom som är påtaglig? Ja, men det tycker jag. Då gjorde jag den helt själv uppe på scenen. Det var jag runt en pall. Men till skillnad från detta året då, så är det en mycket större låt. Jag kommer ha 6 dansare uppe på scenen och en stor lightshow liksom. Så jag ser fram emot detta året. Det kommer bli något annat. Tack så jättemycket! Tack själv. Angelino! Tack. Melodi nummer 5. Text och musik Jimmy Törnfeldt, Joy Deb, Linnea Deb och Tusse Kisa. Välkommen tillbaka Angelino. There you go, spreading lies down on me. I don't mind, you do you and I do me. You walked out through the door without a warning. Told me, babe, I'll be back in the morning. Like you've done a million times before. You were taking the lead of the love and I thought up. Made me believe that my heart was hollow. Played a saint but you came down as a sinner. So go ahead now, go ahead now. I see you crying in the rain. No angel's gonna feel your pain. So save it for another day. Like teardrops fall from heaven. I see you crying in the rain. No angel's gonna feel your pain. So save it for another day. Like teardrops fall from heaven. Heaven, heaven, fall from heaven. Heaven, teardrops fall from heaven. Heaven, heaven, fall from heaven. All the things we never did, we'll never do. Bet you thought I would be lost without you. And you were taking the lead of love and I thought up, made me believe
Teardrops fall from heaven. Tack Sverige! Tack till Angelino med låten Teardrops. Annika Wickehalder gjorde storstilad debut i Melodifestivalen förra året då hon via finalkvalet gick direkt till final och slutade på en hedrande 8:e plats. I år tävlar hon med en låt som handlar om att hitta tillbaka till livet efter en tuff period. Att plötsligt känna dofter och färger och bli mer levande igen. Precis som jag mår när jag är inne på YouTube och tittar på Anton Ewalds Begin. Välkommen tillbaka, Annika Wickehalder. Min talkshow, kvällens sjätte gäst. Välkommen in, Annika Wickehalder! Alltså du vet att det typ ryker om dig när du går in här nu. Jag menar, du gick ju typ nästan nyss av scenen i finalen förra året. Men alltså jag vill att du ska berätta om Life Again, din låt. Vad betyder den för dig? Jag har strugglat ganska mycket med typ så här psykisk ohälsa. Men i alla fall så började jag få hjälp och tack vare Mello så var jag tvungen att komma ur min comfort zone. Som att från att vara på ICA och få typ panik där till att stå på en scen och måste liksom jobba med det här så började jag få hopp igen om att jag kommer kunna leva ett liv lite mer levande. Och Life Again, vilken fin titel alltså. Ja. Wow. Fint. Jag tycker så mycket om din sångröst. Och jag tänker... Samma. Men tack så mycket. Det var dit jag ville komma. Nej, jag skojar! Jag har med mig min dotters mikrofon här. Men gud, allting. Okay. Men alltså, du kommer smälla av nu när du känner det här reverbet. Oj! Joyful, joyful Lord, we are falling. Heavy as the sun away. Vi behöver inte hålla på med det. Det är så wow! Annika! Hey, hey. Melodi nummer 6. Text och musik Herman Gardarve, Patrik Sean och artisten själv. Annika Wickehalder. Till I'm out of breath. Start to see it, start to believe it. I promised myself to hold on till the end. Start to see it, start to believe it. A new day is dawning and I can see colors again. The blue skies, the green grass, repainting my world as they blend. Washed off my face. Start to see it, start to believe it. The drums of the thunder are leading my way. Start to see it, start to believe it. A new day is dawning and I can see colors again. Yeah, I can feel it coming. I can feel it coming in the air. And I keep on falling. Falling in love with life again. I can feel it coming. I can feel it coming in the air. And I keep on falling. Falling in love with life again. Falling in love with life again.
Tack Annika Vicky Halder, den sista av kvällens hoppfulla sexa. Spännande, mycket spännande. Den första som går till final är den som fått flest poäng av alla jurygrupper plus tittargrupper plus alla med rött hår som röstat innan klockan 20:35 och samtidigt fått flest röster om man inte räknar med rösterna i Luleå plus såklart de allra yngsta plus vissa i Norrköping och den personen är... Förlåt, jag tror du har missuppfattat lite nu faktiskt. Reglerna kan verka lite komplicerade, men nu ska vi ha snabbrepris för att folk ska kunna rösta och sen är det den med flest poäng som går vidare. Så använd appen eller ring och rösta och bidra gärna till Radiohjälpen. Här kommer låtarna en gång till. Det var ganska enkelt. Ja. Teardrop
Sådär, det var kvällens alla bidrag. Vad fort det går. Nu hade de ju klippt ner låtarna. Nej, jag menar hela alltet. För om bara några sekunder så stänger vi slussarna för första gången för att ta reda på vilket bidrag som har fått flest poäng av alla tittargrupper och därmed blir det första att gå till final. Är ni med? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hall of Fame grundades för att hylla den här tävlingens verkliga ikoner. Och sedan priset instiftades har massvis av legendarer valts in. Men vi är extra glada att nästa legendar väljs in just i år. För varje år när det är dags för min Spotify-raplista så är hon där högt uppe i toppen. För det spelar ingen roll vilket humör du är på eller vilket liv du lever. Det finns alltid en plats för Sanna Nielsen. Hela Sveriges Sanna stod 2014 äntligen som segrare och detta på 7:e melloförsöket. Efter en rad schlagerklassiker och den magiska andra platsen med Empty Room vässade Bromöllas bästa sig ytterligare. Det här är ju 7:e gången du ställer upp i Melodifestivalen. Ja, det är bara inne i leken igen. La Nielsens formidabla framträdande lyfte Undo till en bronsplats i Eurovision. Helt fantastiskt! Att folkkära Sanna väljs in i Hall of Fame är inget annat än sjungande självklart. Tusen tack! Sitting here alone with my memories, staring at a picture of you and me. They say I look fine, but if walls could talk, they tell you all about how much I break apart. I think we were right, but we did it wrong. Ever since you left me, I just can't go on. No, I can't even read the news today, 'cause everything reminds me of yesterday. Empty room, empty heart. Since you've been gone, I must move on. Empty room.
Sanna hitsen! Spela hitsen! Kom igen, hitsen! Heja! Sanna! Idag finns bara jag och du. Jag vill lämna det som var. Vågar du? Vågar jag? Livet börjar här och nu. Det bästa i mitt liv är du. Jag vill leva här idag. Vågar du? Vågar jag? Västerås, är ni med mig? Livet börjar här och nu. Idag finns bara jag och du. Jag vill leva här idag. Vågar du? Vågar jag? Vågar du så vågar jag. Vågar du så vågar jag. Silent, I can wait here silent, working up a storm inside my head. Nothing, I just stood for nothing, so I fell for everything you said. Hear the rumble, hear my voice. Silent, I can wait here silent, gotta make a change and make some noise. Tusen tack! Sanna Nielsen! Woo! Grattis till Hall of Fame! Kan du hålla blomkvasten också eller? Ja, det är lika bra. Sanna, grattis! Herregud. tack. Du har ju gjort allt man kan göra i Melodifestivalen. Ja. Vad skulle du säga är ditt bästa eller finaste minne härifrån? Oj. Det finns så många att välja mellan. Men vet du vad, när jag står här på den här scenen och den här publiken är med oss artister. För varje ton vi tar, den kärleken ni ger oss, den är helt magisk. Tack så mycket för det. Och jag minns faktiskt lite extra när jag representerade Sverige i Eurovision Song Contest 2014. Jag hörde ingenting i mina öron utav musiken som jag skulle sjunga. För att det var så att alla i arenan stod upp och sjöng med mig från första tonen. Och det är ett minne för livet. Tack för all kärlek! En applåd för Mello-ikonen Sanna Nielsen. Ja, visst. Ja, 2001 så var ju Sanna med i Melodifestivalen första gången. Och jag skulle tyvärr säga att det var ett av det årets få ljuspunkter. För hur mådde egentligen festivalen på den tiden? Det kanske är svårt att tänka sig nu, men för 25 år sedan så var den här festivalen i en djup kris. Ja, nästan inga låtar blev hits, nästan ingen artist ville vara med och absolut ingen brydde sig. Och det märktes, inte minst på den allra sista sändningen av den gamla Melodifestivalen 2001. Årets artister. Hela Mello 2001 var som ett rekviem för en döende folkfest. Och visst, SVT hade verkligen försökt att hitta ett sätt att modernisera Mello. Om ni har en sån här. Digital tv-box i marknätet. Ja, då kan ni rösta med hjälp av er... Fjärrkontroll. Precis. Och låtarna, de försökte flirta med det som var populärt borta i Amerika.
Vi fick Vänersborgs Ricky Martin, Nackas Mary J. Blige, Jönköpings Britney Spears, Tyresös Britney Spears och Gotlands Britney Spears. Men trots det togs guldet och silvret av ursvenska dansband. Ja, allt var ursvenskt och alla sjöng på svenska. Något annat var förbjudet. Du var tvungen att sjunga på svenska. Alltså idag är det ju otänkbart. Hon är oförglömlig. Tävlingen höll på att dö framför våra ögon. Precis. Och vad skulle man göra? Lägga ner skiten och strypa hela landets puls? Just det. Nej, man gjorde precis tvärtom. Kvällens värdpar, Kristin Kaspersen och Claes Åkesson. Istället för en vecka, 5 veckor och istället för 10 låtar, 32 låtar. Skulle svenska folket förstå det nya konceptet? Ni ska alltså ringa 2 gånger. Ni röstar på den låt ni tycker bäst om. 4 bidrag går vidare till ny omröstning. Ni ringer igen. Förstår du det nu då? Inte en susning. Vi inte bara fattade, vi älskade det. Och kanske viktigare, alla språk var tillåtna. Och det kritvita startfältet från 2001 byttes ut mot en explosion av nya influenser, genrer och åldrar. Upplägget blev en omedelbar, fullkomlig vrålsuccé. Det är nytt svenskt rekord. Och när Afrodite stod som den nya festivalens första segrare togs programmet in i en ny era. Vi lovar att representera Sverige på det bästa sättet. Ja, den här tävlingen blir bara större och vackrare och nu ska vi fortsätta skriva Mellohistoria. För ni där hemma har sagt ert. Vi ska nu ta reda på vem som tar den allra första finalplatsen. Alla som röstat är indelade i 8 olika tittargrupper. Varje grupp delar ut 12, 10, 8, 5, 3 och 1 poäng. Det bidrag som fått totalt flest poäng när vi slår ihop alla tittargrupperna tar den första finalplatsen. Hur har Sverige röstat? Det ska vi få veta nu. Det är de här 6 det handlar om. Believe Me med Gresula. Favorit tippad av experterna. Favorit ikväll hos er födda på 70- och 80-talet. 24 Karat Gold med Malou Prytz. 2019 skrällde Malou och gick direkt till final. Hur har tittarna tagit emot henne den här gången? Rädda mig med Björn Holmgren. Debutant och kvällens enda låt på svenska. Vi kan avslöja att Björn har sitt starkaste stöd hos er mellan 16 till 29 år. Jiha med Dolly Style. De har varit nära finalplats 2 gånger tidigare. Ikväll får Dollysarna full pott av våra yngsta tittargrupper. Teardrops med Angelino. Kom igår 5:a i Polens uttagning som låtskrivare. Kommer han nå ännu större framgångar ikväll? Life Again med Annika Vicky Halder. Förra året blev det final via kvalet. Är det ikväll Annika går rakt till final? Det vill i alla fall ni mellan 60 till 74 år. Och det bidrag som fått sammanlagt flest poäng av alla er tittare och därmed tar den första finalplatsen är... Gresula med Believe Me! Stort grattis Gresula!
Debuterande Gresula gick ut först ikväll och svenska folket föll direkt. Med en låt inspirerad av bland andra idolerna Prince och Queen ska nu Gresula ta sin pampiga pop till finalen. Gresula tar alltså kvällens första finalplats. Nu öppnar vi röstningen igen och fyller på Mello-appen med nya hjärtan. Om bara en liten stund ska vi ta ut den andra finalisten. Det är 5 bidrag kvar, så gör din röst hörd. Alla låtskrivare till Believe Me är debutanter, vilket är ganska ovanligt. Förutom artisten själv så är det Amanda Nordelius och John Russell. De är inte bara kollegor utan också gifta. Mys. Och nu har de blivit föräldrar till en mellofinalist. Nej, vi är inte riktigt klara i Green Room. Ska vi få igång den liksom flygande flygen också? Men nu ser jag att Gresula börjar bli redo att sjunga igen. Scenen är din, Gresula med Believe Me! There was a boy caught in a dream, sailing on Saturn's rings. Open your eyes, look at the stars, looking so lonely. It's lonely at the top, but it's beautiful from far away, from far away. You best believe me, best believe me. You never know a good thing till it's gone. It's so easy. It's so easy. You could have been the dancing all alone. Yeah, best in all. And some people say, some people won't. So love them before they go. Been here dancing all along. Tack så mycket! Vår första finalist, Gresula! Det är inte klokt! Grattis! Men ni där hemma har 5 låtar kvar att rösta på. Det är så jämnt och varje röst räknas. Fortsätt rösta! Grattis! Whoa, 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 whoa.
Ja, slussarna stänger snart, så passa nu på och ringa och rösta på era favoriter en sista gång. Och apropå tickande klocka, Edvin, jag är fortfarande på jakt efter mannen i mitt liv. Ja, men hur går det med det där, Keyyo? Alltså där, det är som den här klassiska schlagertexten. Kärlekens stig är krokig, inte rak. Det finns ingen schlagertext som går så. Ja, men det borde fan finnas en. Men du, håll nu tummarna för mig och Mellohunk nummer 3. Hela Sverige håller tummarna, gumman! Du är en Mellohunk. Det känns lite mer som att ni har ringt till Danny och att han inte kunde. Kan det ha varit så? Absolut kanske? Inte. Erik Sade. Nej, faktiskt inte. Måns. Nej, Han fick ett sms. Ja. Han ska tävla. Du har ju varit med om en fruktansvärd olycka. Mm. Och det är när du 2017 missade finalplats. Okej. Ja. Har du förlåtit svenska folket? Oh nej. Så här, när jag går förbi folk så... Är du rädd för att dansa? Ja, men lite tror jag. Hjärtats alla dörrar! Ja! Och allt sånt där! Från radion strömmar gamla melodier. Det är klart! Jag vill prata om din låt Gorgeous. Mm. Vad handlar den låten om det? Att man ska tycka om sig själv. Har du haft svårt med det? Mm. Jag har haft svårt att tycka om mig själv utseendemässigt. Speciellt sen jag fick alla ärr och sådär. Någon gång så insåg jag väl att de kommer alltid finnas där. Så då insåg jag att ja, men då får jag väl bli kompis med dem istället. Och så blev jag det. Och så blev livet så fruktansvärt mycket enklare. Och vet du, det kanske låter jätteklyschigt, men du hade inte varit den Axel du är idag. Nej. Om du inte hade bestämt dig för det där och då. Nej, 100%. Och då hade inte vi suttit här på dejt. Nej, Och då hade du gått miste om en väldigt trevlig upplevelse. det hade jag verkligen. Jag tycker du är cool. Ja, du är cool med. Mm. Det är en underskattad egenskap som många har. Exakt. Jag håller med. Ja. Du missade ditt sug. Sanningens ögonblick. Vill ni gå på en andra dejt? Ja. Alltså, ja, nej. Jag är ju redan kär i någon. Men varför har du inte sagt det? Det kom inte upp bara. Det var ganska relevant information. Jag kanske ska... Ja. Gonna say that I won this game. It's not the truth, either one to blame. And when I hear the things you said about me, it's breaking my heart, it's breaking my heart. I never thought it would end like this. My mind was set and it turned up this. And this is not what it's meant to be. I'm falling apart, yeah, I'm falling apart. Honestly, if there's all you can there's no me. And it is breaking my heart, breaking my heart.
Vinnaren av Hello Mello, fantastiska Jennifer Aun. Bara 15 år, herregud. Halli hallå, här sitter jag i green room med underbara Dolly Style. Hej tjejer. Här har vi ju Holly, här har vi Molly, här har vi Jolly, här har vi Polly och här har vi Fjolly. Woohoo! Trevligt att träffas. Om ni där hemma fortfarande har lite svårt att komma ihåg vad Dollysarna heter så har jag gjort en liten ramsa som är superenkel att komma ihåg. Jolly börjar på Y och Y står för yellow. Hon är den gula i årets Mello. Polly börjar på P och P står för purple som lila figuren i Ninja Turtles. Holly börjar på H och H står för himmel så hon är blå som ett kungligt vimmel. Molly börjar på M och har rosa smink och är lite lik Bella, hon från Think Pink. Nu fick ni svar som vem som helst kan förstå. Och är du färgblind så är de grå, grå, grå och grå. Det behöver inte vara svårare än så, herregud. Silence! För medan jag gjorde det här så har SVT räknat och dubbelkollat era röster och vi har ett resultat. Rösterna har nu räknats och dubbelkollats en sista gång ikväll. Och vi har under kvällen fått in hela 497 032 röster. Vilket betyder att vi också samlat in 258 943 kronor till Radiohjälpen. Stort tack Sverige! Vi har en biljett till finalen kvar och en biljett till kvalet i Jönköping. Det är 5 bidrag kvar i tävlingen och det är Malou Prytz, Björn Holmgren, Dolly Style, Angelino och Annika Vicky Halder. Vem kommer att göra Gresula sällskap i finalen den 8 mars? Det bidrag som fått totalt flest röster av er tittare tar kvällens andra finalplats. Jag kommer nu utan inbördes ordning att räkna upp de 3 bidrag som fått flest röster ikväll. Och det är Annika Vicky Halder, Dolly Style och Malou Prytz. En av er 3 kommer gå direkt till final, en kommer gå till finalkval och en kommer tyvärr att få lämna tävlingen. Det bidrag som går till kvalet och som får en ny chans att gå till finalen är Dolly Style med Jiha! Stort grattis till Dolly Style som får en ny chans i finalkvalet. Och ja, nu tätnar luften här inne då det bara är 2 bidrag kvar. En ska rakt till finalen och en måste tyvärr lämna hela tävlingen. Och det står emellan Annika Vicky Halder och Malou Prytz. En går till finalen i Stockholm och för en slutar Melloresan för den här gången. Och det bidrag som har fått flest röster här ikväll och är därmed klar för finalen är Annika Vicky Halder med Life Again! Stort grattis! Annika Vicky Halder var en av förra årets skrällar när hon gick till final via kvalet.
I år behövdes inga omvägar. Annika går direkt till final med sin starka låt om att älska livet igen. Och svenska folket älskade Annika igen. Ännu mer den här gången. Annika Wicke-Halder gör därmed Gresulas sällskap till finalen av Melodifestivalen. Och detta betyder också att Malou Prytz måste lämna tävlingen tillsammans med Angelino och Björn Holmgren. Men Västerås, visst älskar vi dem ändå! Woo! Annika är alltså född i Schweiz, platsen för årets Eurovision. Och den informationen får vänta till någon annan gång, för scenen är klar. Annika är redo. Hon står redo i Green Room, kvällens andra finalist, Annika Wicke-Halder med Life Again! I promise myself to hold on till the end. A new day is dawning and I can see colors again. The blue skies, the green grass, repainting my world as they blend. And I can feel it coming, I can feel it coming in the air. I keep on falling, falling in love with life again. I can feel it coming, I can feel it coming in the air. And I keep on falling, falling in love with life again. Drinking the rain curse, it washed off my pain. A new day is dawning and I can see colors again. I can feel it coming, and it's going. And I keep on falling, falling in love with life again. I can feel it coming, in the air. And I keep on falling, falling in love with life again. Tack så mycket! Falling in love with life again. I made it through the night. I waited for the light. And I can see colors again. Falling in love with life again. I can feel it coming. I can feel it coming in the air. Falling in love with life again. Oh, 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 yeah. Falling in love with life again. Falling in love with life again. Tack för ikväll! Nu fortsätter efterfesten på SVT Play! Tack Västerås, nu rullar vi vidare till Malmö Magnifika. Ses vi på Möllan för en fika? Och där ses vi, ni vet när, nästa weekend! Nu har den hänt, den tredje deltävlingen av Melodifestivalen 2025 här i Västerås. Vi har 2 finalister, helt och hållet enligt tradition. Vi har ju de här 2 här bakom mig som har gått till final, Gresula och Annika Wicke-Halder. Vi har också ett stort gäng som har gått till finalkval, Dolly Style, de färgglada, härliga. Vi ska prata lite med Annika här först och främst och se vad hon har för känslor här precis efter att ha gått till final. Jag kommer smyga mig bakåt
på ett litet trippande sätt. Annika, här är